Det är fortfarande okänt vem eller vilken grupp som har kidnappat svensken Jan Stening och norrmannen William Jörgensen i Libanon. Det var strax före klockan 10 idag vid Sinnikbron strax utanför Saida som den 44-årige majoren Jan Stening från Stockholm och en 58-årig norrman William Jörgensen kidnappades och sedan dess är försvunna. De båda som arbetade för UNRWA, det är FN-organet för palestinska flyktingar i Libanon, de färdades i en FN-bil på väg in mot Saida när de stoppades av tre maskerade, beväpnade män, tills vidare okända, och fördes in i en gul Mercedes-bil som sedan spårlöst försvann. Den vita FN-bilen lämnades kvar på platsen. Platsen för överfallet ligger inte långt från ett av den shia-muslimska Amal-milisens fästen, men det finns ännu inga uppgifter om att Amal-milisen skulle ha varit inblandad. Det här är första gången som FN-skandinaver kidnappats, och den FN-organisation som båda arbetade för i flyktinglägren i Libanon har hittills varit angelägen om att till personal i det här området enbart rekrytera skandinaver och irländare. Det är nationaliteter som ur de olika milisgruppernas synpunkt är oförargliga. FN-folk i området lutar nu åt att den här kidnappningen är ett rent misstag. Major Stening har arbetat i Libanon ungefär ett år och är tjänstledig från Ing 1 i Stockholm. Fortfarande inga besked om vilka som står bakom kidnappningen alltså. Sverige. Idag träffades pensionärsorganisationerna och regeringen för att diskutera när pensionärerna ska få ersättning för det de förlorade vid devalveringen 1982. Regeringen har många gånger sagt att ersättningen ska komma när Sverige får råd. Idag räknade pensionärerna med att få veta tidpunkten. Det var förväntansfulla och otåliga pensionärsrepresentanter som på förmiddagen anlände till överläggningarna med regeringen. Eftersom reallönerna ökat två år i rad anser pensionärerna att villkoren för en återbetalning är uppfyllda. Och senast 1 juli vill pensionärerna ha de 1,2 miljarder som återstår av regeringens skuld. Men något besked gav regeringen inte heller idag. Pensionärerna ska ha förtur och tidpunkten för utbetalningen ska bestämmas snart. Det var statsministerns besked efter överläggningarna. Vi kommer att nu ta ställning till tidpunkten för de återstående 2,3%. Och vi kommer att låta pensionärerna gå före varje annan grupp som gör anspråk på transfereringar. För att därmed markera hur viktigt vi anser det vara att pensionärerna får återställd devalveringseffekt. Följ nyhetsutvecklingen i Aktuellt. Närmast sänder vi klockan 18 på kväll.